avsnitt av Tvär och galen. Och till min hjälp ikväll för att kontrollera att allting går rätt till har jag Hastor Arn. Stor applåd! Tackar, tackar. Och jag ska småningom få viga kvällets brud. Har jag? Ja! Och för att inte förlänga pinan för alla de nervösa brudarna och brudgummarna bakom så kallar vi in dem direkt. Entré! Lille,
Säg det en gång till så tror jag på det. Lille vän, sa jag. Du vet väl vilken del hon menar. Ja, det där bådar ju gott för framtiden. Och då måste jag ju fråga dig så här. Vad gör ni om 10 år? Ja, om 10 år. Ja, det är klart att vi varit gifta 10 år. Så det, då är det väl dags att gå ut och roa sig, va? Så då föreslår jag så här. Alltså, jag säger till henne, vi går ut och roar oss. Så säger jag till henne att jag lägger nyckeln under mattan ifall hon kommer hem före mig. Ja. Intelligensen var som sagt var på topp och nu har vi kommit till slutresultatet. Och jag finner tillsammans med pastoral att det gula laget har vunnit! Ja! Fanfar! Grattis! Är ni lyckliga nu? Ja, ni ser så kära ut. Vi går fram ett steg här. För jag tror att pastoral har någonting att tillägga. Ja, nu ska jag förstås få viga er. Och sen ska ni få tillbringa bröllopsnatten i självaste pastoralsviten. Åh! Ja, sen blir det fina priser, tv-apparater, videokameror och bilar. Åh!